Hejsan, det här var Dan Andersson och Annika Sundström på Hörnhems. Vi tänkte prata om lite nyheter som vi har. För det första har vi en ny logga som vi tycker är rätt så trevlig. Hoppas att ni gillar den. Sen har vi vår nya katalog och i den är det både Hörnhems och Kinsler sortiment som ni hittar. Och sen har vi ytterligare en tjock katalog och det är Florensis katalog och den ser ut så här. Och nu tänkte vi börja lite på våra nyheter. Och här har vi en Antirinum Antirinca och det är en sticklingsförökad från Florensis. Och sen också från Florensis så finns det en gul Marguerite Grand Daisy som är ganska storvuxen och har ett mörkt öga i mitten. Sen kommer det en fröförökad begonia som heter Funky och den finns både i dubbla och enkla blommor i samma planta. Sedan i Florensis katalog så har de sin superserie Go Early i knölbegonia. Där kommer två nya mörkbladiga färger. Sen har vi Summer Wings. Två nya färger i den fantastiska serien som är kompakt och fin. Efter det så har vi Kinsler som har två nya Bidens i lite mörka toner som är mer kompakta än fjolårets nyheter Bidens. Lite nya färger i Calibrafa Superbells sortimentet. Där hittar ni två enfärgade och en mix. Också från Kinsler då i deras Superbell fast i Unique-serien kommer det tre nyheter. Och sen har vi från Florensis, de har två nya i sina trixar med. Så där har vi två nya färger. Även Florensis har ju då fortsätter med Calibrafa Conga-serien som är en ny serie som kom i fjol som är väldigt kompakt. Den får man inte sätta i amplar, då går det åt pepan. Så sätt den i små krukor, älvor och sälj den som en liten söt blomma att ha på bordet kanske. Can-Can Roses från Florensis är helt fantastisk i färgen. Den är lite tvåfärgad, skiftar lite i aprikott. Verkligen värt att testa. Sedan så har vi en Calsularia. Vad heter det? Toffelblomma? Ja, det är det. Mm. Två nya färger, en gul och en orange. Sen kommer in av mina nya favoriter. Calendula, sticklingsförökad. Helt fantastiskt växt. Blomma och knoppsätter hela sommaren. Den måste ni prova. Sedan så har Florensis en ny sticklingsdiantus. Som blir lite högre, lite större blomma. Men också den blommar hela sommaren. Och väldigt lättskött. Absolut värd att testa. Sen kommer det ett gräs, Antirinkum. Som är lite mer för hösten. Där första leveransveckan är vecka 18. Och det är lite mer ampelilja, så det är små vita blommor i den. Superfint. Sedan har vi en Nemesia från Kinsler. Blood Orange. Den är ju de mörkare tonerna med två färger. Lite orange och lite gult. Kanske man kan säga att den är lik den gamla kumquat. Men jag vågar inte lova riktigt. Men den ser riktigt härlig ut. Nemesia från Florensis Collection, den är tvåfärgad och där är två nya färger då. Lite dov i färgerna men mycket omtyckt och mycket fin. Vidare så har vi då Little Tunia som vi rotar i Kristianstad här på Hörnhem. En väldigt omtyckt serie och där har vi bytt ut lite färger så att där är faktiskt hela fem nya nyheter på den. Sen kommer vi till Varanda Petunia och där har vi Sky Blue Purple, två nya färger från Kinsler. Efter det så kommer det ytterligare en nyhet ifrån Florensis. Det är då Amore-serien som är ganska läcker. Men tittar ni noga så ser ni att där är ett hjärta i blomman. Titta noga där, ser ni den? Trifolium från Kinsler kommer i tre nya färger och det är en klöver som är väldigt trevlig.
värt att testa. Sedan ytterligare en fröförökad Tagetes. Två nya färger som skiftar lite. Vi har en som heter Strawberry Blonde som skiftar från gult till orange. Och sen en Fireball som skiftar från lite mer orange till rött. Den hittar ni både i Florensis sortiment och i Hörnhems sortiment. Sen har vi lite nyheter på tomater. Där är lite goda sorter som jag har tagit fram. Lite smått och gott helt enkelt. Smått och gott helt enkelt, ja. Mm. Absolut. Sedan har vi väl inte mycket mer att säga på nyheterna. Det finns lite andra nyheter ni kan hitta i katalogen, men det får ni själv leta upp. Så har vi faktiskt returrätten. Det är viktigt. De vill vi ha tillbaka. Så kontakta gärna oss säljare eller någon på kontoret här på Hörnhem, så hjälps vi åt så att vi får tillbaka dem på ett smidigt sätt. Något som är bra att säga med är att det vi gör själva som sorteran, bakåpan, alltså Little Timian och Dalian har vi i lite andra brett, så där kan ni behöva ett upptrycka brett till säsong. Så tänk på det. Sen kommer vi in på lite gödning, vattenlösning, universal. Väldigt lättlöslig, så den kan ni gärna fråga om, så ska vi hjälpa er att hitta rätt i näringsvärlden. Och hittar vi inte rätt så hittar vi någon som kan hitta rätt i näringsvärlden. Ja. Sedan har vi en annan rätt så trevlig grej från de här ACL eller Everis som de hette för. Som heter Pekka Seed. Och det är ju då en fast pulverform som man kan ha att styra pH med. Den är ju då väldigt bra för du slipper ju allt det här med att ha syra och så här, så att det blandar man i ett vattenkar och blandar med sin lösning. Kontakta oss och pratar vi gärna mer om det. Ja, det är Annika. Ja, det var Dalian, Maxi Dalian, står det i katalogen med. Den är 60 brett, det är 84 brett. Så tänk på det, annars får ni kanske lite fler plantor än vad ni hade tänkt det från början. Bra. Kan vara jättebra att tänka på. Ja. Något mer? Är du nöjd? Ja, nej, inte riktigt nöjd. Florensis har gjort en liten groda och det är på deras fuchsia på det hängande sortimentet. Och där är bilderna helt galet fel. Så titta inte på dem, utan ja, det kan ni göra, men kontakta oss så vi vet vad det är ni verkligen vill ha. För de stämmer inte alls tyvärr. Så texten stämmer inte till bilden helt enkelt? Nej, precis. Bra. Nej. Nu är jag nöjd. Är du nöjd? Ja. Äntligen. Nej. Absolut. Nu tyckte vi skötte detta rätt bra. Ja, det gjorde vi. Ja. Så, kära kunder, vi hoppas att det här lilla försöket med en YouTube-kanal är någonting ni antingen gillar eller vad kidsen säger, att man delar och likar och allt vad det heter. Prenumerera kan man säkert göra också. Vi får se om vi orkar hålla på med detta, men det är ett trevligt försök och hoppas ni gillar det. Ha det jättebra, så ses vi i världen. Ha det gott. Hej. Hej.